Då ska vi se, vilka av talen minus 1, minus 3, 0, 1, 8 ingår i intervallet då? Här har vi i A att x är större eller lika med 1. Och de värden som ingår i det här intervallet blir ju då ettan eftersom x fick vara just 1 och x kan vara vilka andra värden som är större eller lika med 1. Alltså både ettan och åttan. Så svar i A så är det 1 och 8. Så, de där båda siffrorna. Och i B så är x större än minus 2. Så alla x-värden som är större än minus 2 kan vara med. Och då tittar jag vilka är det. Jo, det är nollan då och ettan och åttan. Så svar 0, 1 och 8. Och här har vi x-värden som är mindre eller lika med minus 3. Så x-värden som är mindre eller lika med minus 3. Och minus 5, det är ju mindre än minus 3. Och minus 3, det är ju lika med minus 3. Så de här två är med i intervallet. Så svar, minus 5 och minus 3. Och då slutligen då i det då så skriver vi svar här. Skriver jag det, svaren här på raden under. X är större eller lika med minus 3. Och x är mindre än ettan. Så minus trean får vara med i intervallet. Men ettan får inte vara med i intervallet. Så de siffror av de här som är med i intervallet, det är minus trean. För x kunde vara lika med minus 3. Och nollan, för det ligger mellan minus 3 och 1. Men ettan fick ju inte vara med i intervallet. Så det är bara de här två som är de korrekta svaren. Så minus 3 och 0 i D-uppgiften.